po mag-apply ng trabaho ang bagong gising. Bago? Gising. Si Ate Pangulo, nagbo-vlog ako eh. Ito po. Tignan po natin kung sasagot yung tinawagan ko. Kapantulog pa ako niya, no? Gulo-gulo pa ng buhok ko. Sana po sumagot yung ina-apply natin. Hey, good dog. Hey, you had a mitzi. You are fought the number from Jane Kokai. Yeah, precise. Aha, okay. Ano, are you ring this? So, for lot om you are yesterday. Yeah, you have our po under cottage court building. Aso yohar into yobat sam underkotish ka, men dari mot yohar yobat sam Persian League assistant is telet. Yeah, yun de, from 2013. Ah. Yoyo bari butshir ka kumun. Yoyo ba siyang Persian League assistant niyo? Yeah, de yog. This time up. Okay. Yo, de sa mga yovilyo ba? Sterile technical, ala her? Okay. Aha, okay. Så de är ganska alltså de är lite hårdare på sjukhusen. Oj då. Men jag kommer ju eller vi får ju behov av undersköterskor då och då. Yep. Så jag tar jättegärna ett CV. Ja, det kan jag kvicka. Ja, för jag kan smsa dig min mailadress när vi har lagt på sen. Gör det. Så kan du i alla fall maila mig ditt CV och lite kontaktuppgifter och så har jag allt det. Yes. Så när det dyker upp något behov, kanske inom äldreomsorgen då, så kontaktar jag dig jättegärna. Det är helt okej. Det är helt okej. Det beror på upp till er vad kan ni erbjuda mig. Så jag tar det gärna liksom. Allt möjligt. Ja, för på sommaren så har du ju ganska mycket behov. Vad jobbar du heltid nu? Eller? Nej, alltså jag är bara timanställd liksom. Vikariat. Okay. När de ringer mig, jag bor. Var som helst liksom. Där bor du någonstans? Jag bor i Norsborg. Ja, jag kan jättegärna ta ditt CV och sen höra av mig till dig. För nu under våren och sommaren så brukar vi ha ganska mycket behov av undersköterskor. Ja. Och då är det både inom hemtjänsten och på äldreboenden. Ja, det blir jättebra. Jag tar emot det. Ja, men vad roligt. Ja. Jag kan, när vi har lagt på så kan jag smsa dig min mailadress. Ja, vi gör så. Så kan du skicka CV till mig. Ja. Och så hör jag av mig till dig så fort jag får in något som passar. Okej, thank you. Tack så mycket. Okej. Hej, hej. Hej, det är så bra. Hej. Yun po, ang sabi po sa akin nung kausap ko is tinanong sa akin kung meron daw ako outbuilding, pinag-aralan about dun sa ina-applyan ko. Tapos, sabi nila, okay lang daw, tatanggapin daw nila yung bi-data ko. CB kasi kung tawagan yun dito eh. Tapos, tatawag-tawagan nila ako pag may kailangan ng trabaho. Yun lang. Hirapan ako mag-Swedish dun ha. Nabulol pa ako.